Tak som åldras måste rekonditioneras och skötas om i tid. Förläng livstiden, tvätta och måla det. Att taket har åldrats, det ser du genom att du får alger, lava och mossa på pannorna och så får du grus i rännan. Taket måste rengöras med en effektiv högtryckstvätt. Spill på fasader spolas av med slang. Kemisk impregnering för att förhindra återväxt. När taket är rengjort och kemimpregnerat får det vila en vecka. Vid målning så täcks känsliga delar med presenning. För bästa resultat så målas med lågtrycksspruta utan luftinblandning. Stegar och ventiler målas samtidigt. Två lager färg för bästa täckning. Här ser man tydlig skillnad mellan målat tak och rengjort. Färdigt resultat efter tvättning, skumimpregnering och målning.